Välkomna tillbaka. Tusentals människor försöker just nu ta sig in i Polen via den östra gränsen. Och enligt polska myndigheter så handlar det om ett storskaligt migrantintrång som är organiserat av ledningen i Belarus. Flera EU-länder har vid tidigare tillfällen anklagat Belarus för att organisera människors flykt mot EU, framförallt från länder i Mellanöstern. Dessutom har de polska gränsvakterna anklagats för att behandla migranterna brutalt. Vi säger nu god morgon till Martin Uggla som är ordförande för Östgruppen och Belarus kännare. God morgon Magnus. Ja, men du kan väl berätta, vad är det som händer vid den polska gränsen? Hur har den här situationen uppstått? Ja, det vi ser nu är en upptrappning av en konflikt som har pågått sen i somras, där den belarusiska regimen helt enkelt hämnas mot EU genom att försöka pressa på då en stor flyktingström mot Polen, som i fallet just nu och tidigare mot Litauen. Och det här är en hämnd för de sanktioner som EU har infört mot bakgrund av människorättsbrott i Belarus. Så Martin, det stämmer alltså som flera EU-länder säger att det här är organiserat av ledningen i Belarus? Ja, det finns väldigt mycket bevis och tecken på att det finns statliga intressen och att regimen har en koppling till det här. Att man antingen har uppmuntrat migranter att komma till platsen eller då till och med organiserat paketresor helt enkelt. Där man tar med migranter till gränsområdet och sen försöker hjälpa dem över gränsen till Polen. Paketresor säger du. Kan du utveckla det? Vad menar du? Ja, i somras så dök det plötsligt upp billiga erbjudanden för bland annat resenärer från Irak. De kunde åka billigt till Minsk och fick då kunde köpa en paketresa som innebar att man togs emot i Belarus och sen erbjöds då också resa till gränsområdet. Och det här är naturligtvis något då som många har nappat på och försökt utnyttja då, eftersom det finns ett stort intresse att ta sig till EU hos många migranter. Och väl framme då vid gränsen mot Polen, vad sker där och vilken roll spelar till exempel belarusisk trupp? Ja, normalt så har ju tidigare då belarusisk gränspolis hjälpt till att skydda gränsen och faktiskt i samarbete med EU hindrat då okontrollerade gränsövergångar. Men det vi har sett sen i somras är att man har låtit bli att göra det, och det har varit på uttrycklig uppmaning från Lukashenko. Han har sagt att vi tänker inte längre hjälpa till att kontrollera den här gränsen, utan vi låter EU sköta sina gränser på egen hand. Och det har ju då fungerat just som en signal till de här migranterna att nu är det fritt fram att ta sig till EU den här vägen. Mm. Men vi ser ju bilder här, men det är ju en hemsk situation. Det är ju människor det handlar om. Alltså, hur skulle du beskriva situationen som möter de här människorna vid gränsen? Ja, det är jätteviktigt att komma ihåg att visserligen så spelar Lukashenko då ett väldigt cyniskt spel. Han utnyttjar de här migranterna som ett slags vapen i sin kamp mot EU. Men det är klart att det är de här människorna som är de stora offren. De är utsatta för en väldigt svår situation, särskilt nu när det börjar bli kallt, samma med att vintern kommer också. Just eftersom de inte heller då tas emot av den polska sidan utan hamnar i ett ingenmansland mellan Belarus och Polen. Och det har ju förekommit uppgifter om flera dödsoffer under sommaren och hösten. Och det är inte uteslutet att det är ännu fler som kommer att drabbas väldigt svårt av det här. NATO har ju också i starka ordalag fördömt Belarus agerande här. Vad är risken att det här kommer trappas upp till en ännu större konflikt? Det finns en uppenbar risk att det kan inträffa incidenter. Man talade igår om skottlossning. Då handlade det tydligen om att någon hade skjutit i luften. Men det finns en väldigt stark spänning nu i det här området. Och det kan mycket väl inträffa just våldsamma incidenter. Och det är någonting som den belarusiska sidan antagligen skulle välkomna. För det man vill från deras håll är att måla upp en bild av spänning och instabilitet i EU. Däremot är det väl kanske inte så troligt att det skulle utvecklas till någon mer storskalig väpnad konflikt. Men det är illa nog naturligtvis situationen som den ser ut just nu. Vi fortsätter förstås att bevaka detta. Tack så mycket Martin Uggla, ordförande för Östgruppen och Belarus kännare, för att du var med oss denna morgon. Tack.